Är internet en mänsklig rättighet? Ordet mänsklig rättighet är något som används ganska fritt av många. Vi tycker och tänker om vad som borde vara en mänsklig rättighet. Men mänskliga rättigheter är inte ett uttryck för hur viktigt man tycker att något är i största allmänhet. Det är en deklaration som FN har beslutat över vad de anser bör vara en sorts globalt gemensamma grundkrav. En lista både över vad människor har rätt till och vad de har rätt att vara fria från. På den här listan står bland annat att alla människor är lika mycket värda, att människor ska få gifta sig med vem de vill, tycka vad de vill och tro på vilken gud de vill eller inte tro på någon gud alls. Och det står numera även att tillgång till internet är en mänsklig rättighet, på så sätt att regeringar inte får hindra sina invånare från att använda internet. Stater som Ryssland, Kina, Saudiarabien och Sydafrika var emot tillägget i FNs deklaration. Men hur ser det ut i världen idag? Har alla tillgång till internet? Nej, inte alls. Enligt Internet World Stats är det drygt 63% av världens befolkning som använder internet. Och många studier visar att det är mer sannolikt att män har tillgång till internet än kvinnor. I de afrikanska länderna är det fortfarande bara 39% av befolkningen som har internet. Det kan jämföras med Sverige där 98% har internet i sina hem. Internets gränslöshet gör att mer totalitära stater försöker begränsa invånarnas tillgång till information och tjänster. Detta i sin tur kräver användning av tekniska censurmetoder som är unika för internet, som till exempel webbplatsblockering och innehållsfiltrering. I Kina, som har flest internetanvändare i världen, är det 65% som har internet. Men det innehåll de når ser annorlunda ut än det som du och jag når. Kina har ett statligt kontrollerat internet, där innehållet och tillgången till olika tjänster styrs av regeringen. De som bor i Kina har inte tillgång till samma sajter och tjänster som vi använder. De stora techjättarna har gått med på att censurera innehåll mot att de får etablera sig på den stora kinesiska marknaden. Vid exempelvis Googles etablering i Kina accepterade företaget att genomföra censur av sökresultat med deras sökmotor. Spärrar och filter byggdes in för att hindra information som inte godkänts av den kinesiska regeringen från att nå allmänheten i Kina. Tusentals tjänster som Facebook, YouTube, Wikipedia eller Discord är blockerade. De som bor i Kina kan inte läsa nyheter på alla internationella sajter och de kan inte dela videor eller bilder via alla västerländska sociala medier. Men hur är det med TikTok då? Det är ju ett socialt media från Kina. Nej, inte ens TikTok används i Kina. I Kina har man ett eget TikTok som heter Douyin. Politiskt innehåll som står i strid med kinesiska statens intressen censureras till exempel från Douyin. Även Ryssland är på väg mot ett kontrollerat och censurerat internet. De har börjat testa ett nationellt intranät, Runet, och hävdar att det handlar om att man vill värna landets cybersäkerhet. Men förespråkare för mänskliga rättigheter är övertygade om att det enbart handlar om att censurera och kontrollera informationsspridningen i landet för att på så sätt till exempel lättare styra vad folk läser för nyheter. Det är kanske inte så konstigt att just Kina och Ryssland var två av de länder som inte alls höll med de andra länderna i FN om att regeringar inte ska få begränsa invånarnas tillgång till internet. Men fler regeringar tittar på möjligheten att kontrollera vad de egna medborgarna ska få tillgång till. Kuba, Etiopien, Indien och Saudiarabien är bara några exempel. Men varför är tillgång till internet en viktig demokratisk fråga? Jo, precis som de mänskliga rättighetsförespråkarna i Ryssland påpekar, så handlar det om censur och kontroll av vilken information man får sprida, vilka åsikter man får uttrycka och vad du får ta del av. Internet i allmänhet och sociala medier i synnerhet har en enorm förmåga att sprida politiska budskap, både på ont och gott. Men friheten att ta del av budskap och information är viktigare än att staten ska se till att du bara får budskap som är godkända av de som har makten för tillfället. Det handlar kort och gott om yttrandefrihet.